Samlade för att fira gudstjänst tillsammans. Vi som är här i domkyrkan och ni där hemma ute vid era skärmar. Det är den första söndagen efter 13 dagen idag och dagens rubrik är Jesu dop. Om ni där hemma har tillgång till en psalmbok och vill följa med i textläsningarna så läser vi idag texterna som står under första årgången. Vi tar upp en kollekt, det är en församlingskollekt. Swishnumret ser ni i en textruta. Och kollekten går till Ägt Svenska kyrkans Pakistan-projekt. Sedan 1970 har Svenska kyrkan och Ekumenia kyrkan haft ett gemensamt samarbetsprojekt med Christian Study Center i Rawalpindi och Church of Pakistan i Lahore. I Lahore stöder vi kyrkans kvinnorörelse, utbildning av barnmorskor, hjälp till de sjuka, stöd till en skola för barn med särskilda behov i Dal ur Mosarat. Just nu i coronatider är församlingsborna extra utsatta då de redan från början är isolerade genom sin kristna tro. Tack för din gåva. Vi firar denna gudstjänst i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Och sjunger nu psalm 122 från vers 2. Mm.
Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Dagens gammaltestamentliga text, då får vi höra om hur profeten Jesaja beskriver Gud, sin tjänare, med ord som för tankarna till Jesus. Vi läser i Jesaja kapitel 42 och verserna 1-7. Så säger Gud, Herren: detta är min tjänare som jag ger kraft, min utvalde som jag har kär. Jag låter min ande komma över honom. Han skall föra ut rätten till folken. Han ropar inte, han höjer inte rösten. Hans stämma hörs inte på gatorna. Det knäckta strået bryter han inte av. Den tynande lågan släcker han inte. Trofast skall han föra ut rätten. Han skall inte tyna bort eller knäckas innan han fört rätten till seger på jorden. Fjärran länder väntar på hans undervisning. Så säger Gud, Herren, han som har skapat himlen och spänt upp den, brett ut jorden med allt vad den alstrar. Han som gett liv åt människorna där, livsande åt dem som vandrar på jorden. Jag, Herren, har i min trohet kallat dig. Jag tar dig vid handen och skyddar dig. Genom dig ingår jag ett förbund med mitt folk till ett ljus för de andra folken. Du ska öppna de blindas ögon och befria de fångna ur fängelset, ur fängelsehålan, de som sitter i mörkret. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Vi lyssnar också till dagens episteltext som handlar om Akilla och Priscilla, som var ett judiskt par som blivit vänner och medarbetare till Paulus. Det blev till hjälp för den nykristna Apollos, och det här läser vi om i Apostlagärningarna från kapitel 18, vers 24 till kapitel 19, vers 6. Till Efesos hade det kommit en jude vid namn Apollos. Han stammade från Alexandria och var en bildad man, väl insatt i skrifterna. Han hade fått kunskap om Herrens väg, och han predikade med glöd och undervisade noggrant om Jesus. Men han kände bara till Johannesdopet. Denne man uppträdde nu i synagogan och talade frimodigt. När Priscilla och Aquila hade hört honom tog de sig an honom och gav honom ännu noggrannare kunskap om Guds väg. När han sedan ville fara över till Akaja uppmuntrade bröderna honom och skrev till lärjungarna där att de skulle ta väl emot honom. I Akaja blev han genom Guds nåd till stor hjälp för de troende, ty han vederlade judarna energiskt, och med stöd av skrifterna bevisade han inför allt folket att Jesus är Messias. Medan Apollos var i Korint kom Paulus efter sin resa genom inlandet till Efesos. Där träffade han några lärjungar och frågade dem om de hade fått helig ande när de kom till tro. De svarade: vi har inte ens hört att det finns någon helig ande. Vilket dop blev ni då döpta med? Frågade Paulus, och de svarade: Johannesdopet. Paulus sa: Johannes dop var ett omvändelsedop, och han uppmanade folket att tro på den som skulle komma efter honom, det vill säga Jesus. Då lät de döpa sig i Herren Jesu namn, och när Paulus la sina händer på dem kom den heliga anden över dem, och de talade med tungor och profeterade. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
och den helige Andens namn. Låt oss öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium, som idag är hämtat från Matteus evangeliets 3:e kapitel. Jesus kom från Galileen till Johannes vid Jordan för att döpas av honom. Men Johannes ville hindra honom och sa: det är jag som behöver döpas av dig, och nu kommer du till mig. Jesus svarade: låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten. Då lät han det ske. När Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himlen öppnade sig och han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sa: detta är min älskade son. Han är min utvalde. Så lyder dagens heliga evangelium. När jag var en liten flicka, då var jag tidernas värsta förlorare. Antingen det var brädspel eller kortspel, så kunde en förlust resultera i gråt, ilskevrål, kastade spelpjäser, i tyrivna spelkort eller till och med att jag kastade mig på golvet och hamrade med nävarna i golvet. Som någon sorts återgång till 2 års trots. Jag tror många av oss var sämre på att förlora när vi var barn. Det är ju inte det minsta kul att förlora. Fast jag tror också att de flesta av oss lärde att tackla den känslan. Man tittade på de föredömen man hade runt sig och registrerade: oj då, nu har mormor förlorat 4 gånger på raken i 4 med knuff. Och hon kastar inte med spelpjäserna. Hon vrålar inte ens. Och så småningom så sjönk det in. Att förutsättningen för att spelet skulle vara roligt, det var att alla respekterade spelreglerna. Och då vinner man inte jämt. Vilka man inte behöver för att duga. Och spelet, det finns ju oftast också kvar om man vill ha revansch. Att presidenten för världens ledande demokrati, The Donald, Mr. Trump, har en patologisk behov av att jämt framstå som en vinnare. Och det har vi vetat länge. Redan när han installerades så påstod han ju att det här var bästa installationen någonsin. Och det var fler människor än det någonsin hade varit på någon installation någonsin. Även om man på bilder från Obamas installation kunde se att det fanns fler folk där.
Redan då så kom jag ihåg att jag tänkte, varför känner han att han behöver ljuga om något så löjligt? Men att det skulle gå så här. Att det skulle gå så här. Så långt som det gått nu. Att han vägrar erkänna demokratins spelregler. Vägrar erkänna en valförlust efter att rösterna är räknade och omräknade. Och sen skickar en mobb in i Kapitolium för att hindra den demokratiska processen. Och det är bara att erkänna. Jag är inte tidernas värsta förlorare, inte ens som femåring. Du vinner, Donald. Du är tidernas värsta förlorare alla gånger. Det är så pinsamt. Man behöver en skämskudde på samma gång som det är skrämmande. En president för en nation som länge har varit en förebild för alla demokratiska nationer har resulterats till någon form av klanledare för huliganer. Det är deprimerande. Låt oss skynda oss bort från detta ämne. Och som kontrast till nutidens amerikanska elände bege oss till Jordanfloden. Och noggrant lägga märke till hur det går till när Jesus kom från Galileen för att döpas av Johannes. För att förstå berättelsen är det ju viktigt att vi kommer ihåg vem Johannes var. Och Johannes döparen, det var den personen som hade som livsuppgift att bana vägen för Guds utsände. Och det har Johannes gjort. Det har han gjort genom att predika dom. Ganska rått och brutalt ibland. Och tala om för folk att de har förvillat sig och gått bort från den väg som leder till Gud. Och det är inte bra. För det innebär att de betett sig dåligt mot det som är större och viktigare än dem själva. Och dåligt mot sin medmänniska. Huggorms yngel! Tro inte att ni kan fly den kommande vreden. Ja, det är en typisk Johannes-predikan. Fast när väl människor förstod att de hamnat fel, så fanns Johannes kvar med sitt dop till omvändelse. För när han döpte dem så gav han dem en ny start, en möjlighet att börja om. Med andra ord, Johannes döparen hade under sin tid på jorden etablerat en god ordning för hur han kunde hjälpa människor när de insett att de var på fel vägar. Han hade instiftat omvändelsedopet för att ge dem kraft att ta sig vidare. Fast nu kommer ju Jesus där. Och Johannes, han inser direkt att Jesus inte är vem som helst. Att Jesus inte på det personliga planet behövde omvända sig. Det är jag som behöver döpas av dig. Och nu kommer du till mig, säger han förvånad. Och Jesus svarar, låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten. Även om Jesus på det personliga planet inte behövde omvända sig, så respekterade han den goda ordning för nystad som Johannes hade etablerat. Jesus underordnade sig med andra ord precis samma spelregler som alla andra människor som kom dit.
Han krävde inte specialbehandling. Tvärtom. För att uppfylla allt som hörde till rättfärdigheten gjorde han det som var nödvändigt för alla andra människor. Och när Jesus valde att bli just människa bland människor, vad hände då? Jo, då öppnade himlen sig och Guds ande sänkte sig över honom. Och en röst lyder som säger: du är min älskade son. Du är den utvalde. Och Jesus ska gå därifrån omsluten av och bekräftad i Guds eviga kärlek. Stärkt inför sin kommande gärning i försoningens tjänst med bud om liv till oss alla. Respekt för spelregler. Respekt för god ordning som varit till stöd för andra. Respekt för att samma regler gäller för alla människor. Se, en sån respekt visade Jesus när han kom till Johannes döparen. Respekt för den som gått före. Respekt för den som slitit och jobbat för att åstadkomma något. Och respekt för den som var svagare än han själv. Inte blåste Jesus upp sig. Inte skränade han: ja, undan din gamla Johannes skrutt. Här kommer jag. Jag är bäst. Vad ska vi med dig till nu mera? Flytt på dig, loser. För jag är bäst. Nej. Och gjorde han inte. Han ropar inte, han skränar inte i gatorna. Nej. Vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten, säger Jesus till Johannes. Vi. För ska människor bygga någonting av värde tillsammans, ett samhälle till exempel, så måste samma spelregler gälla för alla. Och vi måste bygga i respekt för det som andra har byggt. Även om vi kanske inte tycker det är perfekt. Jag kan inte föreställa mig att Jesus tyckte att det var helt perfekt när Johannes kastade huggormsungar åt folk. Och Jesus hade ju ett mycket mildare sätt mot den som hamnat fel. Precis som vi i vårt samhälle sällan är 100% nöjda med det som våra politiska motståndare åstadkommer. Det ändrar inte grundvalen. Att grundvalen i vårt samhälle, om det ska bli ett rättfärdigt samhälle, ska byggas av oss tillsammans, allihop. Den grundval vi byggt här tillsammans i Sverige är vårt samhällets demokratiska spelregler. Den strukturen är bara 100 år gammal. Och de som kom före oss fick jobba länge och hårt för att lägga den grundval där vi allihop fick vara med och bestämma. I veckan så har vi sett hur en annan demokrati har skakat när Trump skickade sina huliganer för att invadera Kapitolium. Som Winston Churchill citeras för att ha sagt, så är demokratin den sämsta statsskicket bortsett från alla andra. Vi vet vad vi har. Goda Gud, hjälp oss att lära av din ödmjukhet och respekt för andra. Goda Gud, hjälp oss att vara vakna och respektera god ordning så att vi kan avvärja alla fascistiska attacker på demokratin här i vårt land.
Ge oss alla respekt för demokratins spelregler och kraft att värna vårt demokratiska folkstyre. Amen. Tillsammans stämma in i vår kyrkas bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 25.
Låt oss be överlåtelsebön tillsammans. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig, så blir jag ren. Hela mig, så blir jag hel. Dra mig till dig, så får mitt hjärta ro. Amen. Låt oss be vår kyrkans förbön. Gud, till dig kommer vi i bön, för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi ber för Karlstad, för vår församling och vårt pastorat. Vi minns och tackar för dem i vår församling och vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Ingrid Birgitta Elving, i en ålder av 76 år och 22 dagar. Hulda Maiken Anita Johansen, i en ålder av 79 år, 9 månader och 27 dagar. Anna-Lisa Linnea Magnusson, i en ålder av 94 år, 10 månader och 25 dagar. Sven Gunnar Magnusson, i en ålder av 88 år, 1 månad och 1 dag. Och Frans Olof Wallqvist, i en ålder av 89 år, 9 månader och 3 dagar. Tack för allt om fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Bevara dem i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och för dem som fattar beslut. Vi ber för Dalslands kontrakt, Ärtemarks, Stenebys, Melleryds, Högsäters och Brolanda pastorat, Åmåls, Dalsit, Färjelanda och Färnefors församlingar. Vi ber för Domprosteriets kontrakt, Karlsands pastorat, för Norra Värmlands kontrakt, Fryksände, Hagfors och Sunne pastorat, Övre Älvdals, Ekserats och Lysviks församlingar, för Södra Värmlands kontrakt, Kils och Grums pastorat, Forshaga Munkfors, Grava, Norrskigestads och Hammarö församlingar. För Västra Värmlands kontrakt, Arvikas, Edarsöllas, Nordmarkens och Säffle pastorat. För Östra Värmlands kontrakt, Kristinehamns pastorat, Filipstads, Dåfors, Karlskogas och Degerfors Nysunds församlingar. Vi ber om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för de kyrkor vi har gemenskap med genom Borgo-överenskommelsen. Idag särskilt för kyrkan i Finland, Olostift, biskop Jukka Keskitalo. För kyrkan i Norge, Sør Hålogaland stift, biskop Ann-Helene Fjellstad Justnes. Och för Church of England, Coventry stift, biskop Christopher Coxworth och biskop John Strojan. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi kommer till dig i en tid som ingen av oss tidigare varit med om. Vi ber för alla som är sjuka. Hjälp dem att bli friska och ge dem kraft att kämpa och hålla ut. Vi ber för alla dem som arbetar inom vården. Hjälp dem som sliter hårt för att hjälpa andra. Ge dem kraft och låt dem hålla ut. Vi ber för alla som lider av oro, ångest och ensamhet. Var med dem och låt dem känna att din kärlek omger dem på alla sidor. Ge dem kraft att hålla ut. Ta de döda upp i din famn och ge dem sörjande kraft och tröst.
Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för alla som drabbades av jordskred i Norge. Ta dem som miste sina liv upp i din famn och var med de anhöriga. Gud, vi ber för människorna i USA och deras demokrati. Vi ber för alla som under attacken på Kapitolium blev sårade i kropp och själ. Vi ber för den tillträdande presidenten, för den nya regeringen. Vi ber för alla som har ansvar i vår värld. Ge dem klokhet och låt deras beslut präglas av barmhärtighet, respekt och kärlek till människorna. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, förbarma dig över oss alla. Visa oss din vilja, visa världen din vilja. Stärk det goda så att kärleken kan växa och glädjen kan komma tillbaka till oss. Gode Gud, låt oss höra din röst så som den hördes vid Jesu dop. Tala till alla som tvivlar och tala till alla som tror på dig. Tack för din kärlek som håller oss samman. Tala till oss, Gud, och ge oss tröst, kraft och mod så att vi alla håller ut. Lovad vare du som vill finnas med oss nu i alla dagar och till tidens ände. Vi tillhör dig i liv och död och i all evighet. Amen. Låt oss nu tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Oh.
Och så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Thank you.